Johan Tobias Sergel var en av sin tids allra största skulptörer. Inte bara i Sverige utan i hela Europa. Han förknippas ofta med sina stora vita marmorskulpturer och med Gustav III och det gustavianska 1700-talet och den fascination för antiken som på nytt väcktes till liv och inspirerade konsten och kulturen. Men det vore lite för enkelt och till och med missvisande att påstå att Sergels konst endast ger uttryck för en ren och sval nyklassicism. I själva verket är hans skulpturer ofta djupt sinnliga och rent av kötsliga. På sin tid beundrades skulpturerna både för att de representerade ett nytt och rent formspråk, men också för att de verkade så levande. Faunen var ett av de första arbetena som Sergel utförde efter ankomsten till Rom, dit han hade åkt på kungligt stipendium för att studera. Och han menade själv att den blev hans genombrottsverk. Skulpturen visar en naken ung man som ligger utsträckt tillbakalutad mot en skinnfäll. Den ena handen är höjd ovan huvudet. Den andra, i vilken han håller en druvklase, vilar över en vinsäck. Benen är lätt särade och kroppen är muskulös och spänd, men ändå i vila. Mannen njuter, berusad av vinet. Druvklasen är, tillsammans med en liten knappt synlig svans vid figurens ryggslut, egentligen det enda som avslöjar vad skulpturen föreställer. En faun, det vill säga en av de trogna ledsagarna i den romerske vinguden Bacchus följe. Faunen avbildas ofta som en lekfull och frodig figur kopplad till fest och fruktbarhet. Han brukar traditionellt gestaltas med lurviga ben, bockfötter och horn, men inget av detta återfinns i Sergels skulptur. Ynglingens nakna och levande kropp tycks vara skulpturens egentliga ämne. Skulpturen påbörjades kring år 1770. Vid denna tid studerade Sergel vid den franska konstakademin i Rom och studiet efter levande modell var av avgörande betydelse. Faunen skriver in sig i en lång tradition av starka manskroppar. Man kan särskilt nämna likheterna med de antika verken Laokoongruppen och Barberini-faunen. De muskulösa kropparna i de antika skulpturerna ligger onekligen nära Sergels skulptur och Barberini-faunens sensuella, halvsittande mansgestalt höjer handen mot huvudet på samma sätt som i Sergels faun. Marmorn är daterad till år 1774 och Sergel utförde 2 exemplar. Det ena beställdes av Baron de Breteuil som var Frankrikes sändebud i Neapel och som tidigare varit fransk ambassadör i Stockholm. Det exemplaret finns nu i Sine Brychows museum i Helsingfors där det hamnade i slutet av 1800-talet. Den andra marmorn gjorde Sergel på spekulation som uppvisningsobjekt. Först 1777 köpte Gustav III den och året efter blev Sergel hemkallad från Rom för att bli hans hovskulptör. Framgången med faunen och de övriga verken i Rom blev ironiskt nog det som i och med hemkallandet till Sverige ledde till att Sergel, trots att han var bland de främsta bland sina samtida, inte kom att bli mer känd internationellt. Vad var det då som gjorde att faunen väckte sån uppmärksamhet? Kanske ger detta uttalande av resenären Jakob Jonas Björnstål en ledtråd. Flera herrar, till och med ambassadörer, har rest till honom att få se denna faun. Han ser levande ut och fattas endast rösten. Modellen till faunen var sannolikt Sergels konstnärskamrat Jean-François Rigaud. Anletsdragen med de brett placerade ögonen och det breda leendet känns igen från Sergels teckningar av sin vän. I Sergels skulpturer samsas klassiska idealiserade profiler med senor och pulserande vener. De vällustiga, muskulösa kropparna tycks som om de stannat upp i ett förstenat ögonblick. Men under stenens kalla yta känns det som de